Och god morgon Erik. God morgon Elis. Här har du verktyget jag hämtade dig som du behövde. Ja, det funkar. Ja? Vet ni vad, imorgon är min födelsedag så vi ska ha en fest här. Kommer det liksom 40-17-åringar, då är det ju så jävla roligt. Då kommer ju ligga 4 pers här och spy och... Ni ser det så negativt. Ja, tänk att vi ska ha en kul tid. Värsta är att vi kommer börja städa jättemycket. Om det går sönder lite får jag ta och betala det. Jo, Oskar kommer upp idag. Han kommer upp klockan 10 ikväll. Men han är frisk eller? Nej. Så nu håller vi på att fixa ljud så vi kan ha lite musik. Undrar, tror du vi behöver säga till grannarna? Nej. Grannarna? Ja, bort. Det är ju famous, det är ju värsta. Roastmaster Edwin. Vi håller på att koppla in alla högtalare här så vi använder alla. För vi har bara använt typ 3 stycken. Ja. För pappa var så lat när han kopplade in. Nej, ni får fixa det här själva. Är man förvånad att de inte har fixat det själva? Nej. Nej, det är man inte. Men nu Edwin, kolla. Nu ska Erik få hem tjejer hit. När man klipper sladdar, då gäller det att inte klippa för hårt. För att då har man av kabeln, som den. Den skulle, har du redan tagit sönder den en gång Erik? Jag har redan tryckt för hårt, ja. Jag är för stark för det här. Ska jag göra för jag har gjort det förut. Jag med. Ja, jag ser det. Ja, din hamnade där nere. Vad, det är inte min. Jo, det var den du började på och så avslutade den. Ja, precis. Erik, hur går det? Du ser lite förvirrad ut. Jag är inte förvirrad ett dugg. Är du inte? Nej. Du fixar det, det känns lite krångligt. Nej, nej. Jo, det känns krångligt. Varför känns det krångligt? Det är så mycket sladdar och de ska in på olika ställen och de glappar. Åh nej, den här sladden var lite slö. Nej, men plus ska in i plus, minus ska in i minus. Och sen så är det bara väldigt många. Ja, det var det jag menade. Det blir trassligt. Vad trassligt blir det? Ja, det var det jag tänkte på. Ja, det kan jag hålla med om. Men man får ju hoppas att det blir bra i slutändan. Ja, det vet vi snart. Hur många högtalare kan vi... Jag tror vi kan ha 8. Inkopplade? 8, men jag tror vi har 6. Mm, inte riktigt tillräckligt med kablar. Ah, okej. Okay. Ah, ja, men 6 stycken funkar ju. Okej, okay, Eris, tror du? Jag är beredd. Jag tror på det. 2, 1. Det här funkar. Ja. Oh. Det här funkar. Wow. Yeah! Oh. DJ Erik, alltså under festen man byter från bas till annan bas. Ja. Okej, på droppet kör vi. Ja. Det här är ena. Det här är andra! Det här är den andra. Den är lite djupare. Den andra är lite lackigare. Smäll dem Erik. Oj jävlar. Ram. Boom! Muscles! Boom! Jag håller på att fixa det, det blir väldigt fint här. Ja jävlar, kolla nu! Sen ska bordet bort och sen så har vi ett stort jävla dansgolv. Ja, och så har vi Oskar på telefonen. Tjena Oskar! Hallå! Hej hej, hur mår du? Jag mår mycket bättre. Jag ska faktiskt gå ut och sätta mig på tåget till er. Åh, oh, vad härligt! Men då ses vi senare ikväll. Ja det är, jag kommer klockan 9. 9? Toppen, då är vi och hämtar upp dig. Ja, puss puss. Puss puss, hej då. Nu är det stora. Åh jädra, vad lökigt. Kolla vad mattan har stått. Det är ju... Gud, det är som att en vit matta har på. Ett lager, vi får moppa bort det här. Så här kan vi inte ha det. Nu, jag tror det här kommer ta lite tid. Jag vet inte om det här... Jäklar vad man ser tydligt att det är... Jag vet inte om det här hjälper. Vi har ju inte så mycket redskap. Det här är det vi har. Och det här. Ajax. Oh yeah! Nu tar du bara i luften. Du, jag tror på att vi häller ett glas vatten på. Nu kom det sånt på min fot. Jag hämtar en handduk. Okej, okay, erase. Först vänt i kameran bara. Min.
Nej, men jag tyckte det var bra. Ja, men nu är det rent. Ja. Och nu är det typ städat och rent. Åh. Åh, jävlar. Nej, det var riktigt bra. Jag gjorde det bra, guys. Här är Erik. Stabby. Oh, vad halt var. Okej, den där var rätt bra. Och det är så bra när man har så stor yta, för då kan man ju spela pingis. Ja. De bästa spelarna. Här har vi hela ringen. Det där var ju brutalt, Elis. Jävla kul då. Jag vann alla förutom två. Ja, men jag vann den sista och den längsta, så det betyder att jag vann okej, allt. Okej, ja, den var faktiskt riktigt bra. Mm, tack för vinsten. Snart ska vi också hämta Oscar, så att jag tror vi får köra en pingisturnering när Oscar kommer tillbaka igen. Ses där då. Ja, jag gör så här. Wow! Hallå! Hej! Hej! Ja, men jag är ju typ frisk. Du kommer inte vara sjuk i 100 dagar. Nej, jag kommer inte vara sjuk. Va? Eller jag kommer vara så här i 100 dagar. Fast det här är ju friskt. Det här, du kan ju vara utomhus. Nej, jag vet inte om jag har 100 dagar fel. Nej, men berätta vad du har då. Jag har ingenting. Du är inte sjuk. Jag är lite snorig. Nu ska vi handla festgrejer. Ja, festgrejer och mat. Ni har inte handlat en festgrej då. Nej. 4 stycken räcker nu. Jävlar, hur mycket är det här? 40. Det är ni beredda på matematiken? 64. Men här har vi korven. 52. Nej, men vi kan inte sätta sig. Det är fan dyr lyxkorv. Salta pinnar, alltid bra och gott. 1, 2, 3, 4, 5, 6. För tjej, folk äter ju inte en korv. Nej. Men äter inte en korv så är det bara nöjd. Nej, men alla kommer inte äta korv. Nej. Korvkalas. Ja. En grej som är bra när man har fest, det är ju att... Där är de chipset blir. Vi behöver läskblask. Ja, då tar man också bara de här. De är små, för ni får inte en hel. Och så får ni en sån här svart. Jag har aldrig druckit där. Jag tror, du vet ju inte vad något smakar. Nej, jag gillar ju inte kolsyra. Men gud, jag kan inte bara plocka. Nej, okej, jag kan ta hand om det. Ja. Ni är de tråkigaste människorna att fixa frukost eller grejer till när ni förlorar. För ni äter ju ingenting. En lite lyxfrukost. Nej, det äter ni varje morgon för att det är det ni behöver äta. Så det är så här, ja, du kan få en extra baconskiva. Ja, men vi äter ju inga socker. Nej. Hur går det? Det går inte dåligt. Det är inte så svårt att handla mat. Det roliga är ju att liksom den riktiga maten, den bra maten, den var dyrare än skräpmaten. Och skräpmaten, var typ 5 gånger så mycket. Om man skulle leva på skräpmaten kan man ju leva en vecka till. Nu ska vi hem. Och sen är det pingisturnering som väntar. Är det pingisturnering igen? Ja. Nej! Plastpåsen är på rymd! Där var den! Han har plastpåsen! Nej! Bra gjort! Ni kan ju inte förstöra miljön! Jävlar, vad hur mycket blåser det? Det är inte alltid stängt nu! Okej, nu är vi tillbaka hemma. I Oskars lägenhet här. Han är ju borta ett tag. Let's do a home review! Mario! Hallå! Kolla den där kött, kolla den där köttfärsen. Är det smör? Kolla den där smör! Det ser ut som att det är jag eller Elis! Hallå! Tja, nu får ni ju se ut som att det är jag som har gjort det, men det är Elis. Vadå? Lämnat all mat framme? Ja,
Eller hur? Det är ju du som har bott här. Senast jag var här så hade jag 40 graders feber, öroninflammation och bioninflammation. Okej, jag kan faktiskt erkänna. Du har säkert hjälpt till med den här stökningen. Jag har bott uppe hos dig hela tiden, du vet. Ja, men innan. Det kallas smita från problem. Det är han som lämnade fram mig när han hade 40 graders feber. Jag var så här. Elis, jag var inte ens medveten om vad jag hette. Jag bor uppe med Erik. Erik tillät det, så jag har ju gjort allt upp hos han. Men Elis, du framstår just nu som att bara säga, men gud, hjälpte han inte ens sin bror när han var halvt medvetslös? Nej, det gjorde han inte. Ja, den dagen jag kom upp, den dagen åkte du hem. Han åkte hem samma dag jag kom upp. Han var 16 år. Han precis fyllt 16. Ja. Jag är faktiskt bara ett litet barn. Alltså, jag menar att du kanske ska växa upp lite. Ska han vara? Ja, precis. Jag är 16 år. Ni borde dalta med mig hela tiden. Jag kan sjunga en låt som Oscar gjort. Jag är 4 år och hade ingen penis. Men han har varit sjuk, så det här är inte så konstigt. Nej, det är inte konstigt att det ser ut här. Han var så inhelvete sjuk. Jag har och inte nu varit är han tillräckligt fysiskt förstärd. Okej, du kanske inte var den bästa brodern. Men så jävla taskar ni. Jag har inte varit här nere någon gång. Nej, nej men om du och jag var kanske inte bästa kompisen. Men, hejdå. Jag är inte ens 16 år. Nej då, okej, slut på fightandes. Vi måste ändå lösa det här problemet. Att det här vi ska hjälpa. Nu ska vi göra det här, nu ska vi få han. Oscar, vill du kolla den maten du hade kvar? Du undrar ju vad du hade kvar. Lukta, gå in. Hur kan du stå där? Men jag känner ingenting. Skämtar du? Den där! Oh, jävlar! Den där är jag aldrig har sett något! Den här lilla nötfärsklubben har förvandlats till en hamster! Du kan ju inte döda en hamster, Erik. Du låter husdjur. Nu kom doften! Jag får hålla avstånd! Jag känner ju inte doften längre. Vi har några påsar kvar, grabbar. Ja. Kom igen, Erik, du bär en påse! Men ni har ju så taskiga mot mig. Har ni märkt hur tonerna blir annorlunda när Oscar kommer? Ja, jag vet. Nu kommer det roligaste vi alla har väntat på! Pingstureringen! Men nej, det blev ingen pingstureringen. Mr. Anton här, den här. Han orkar inte för att han är lat. Och så tycker jag att vi avslutar den här vloggen så att Anton kan få gå och sova. Men kolla, jag har så jävla mycket muskler så jag kan spela hela dagen. Anton har ju inte muskler. Kolla, Sven då. Men ja! Nej, man ska inte retas för att han är svag. Visst, en retsticka har kommit upp. Missa inte imorgondagens vlogg, för jävlar. Den kommer bli insane, tror jag, för då har jag ju året. Ja.